All right, då är vi igång igen. Uppgift 2b. Vi har triangeln från förra gången. Den här gången är det någon som har skrivit in en kvadrat i triangeln. Och kvadraten är så pass stor att den ligger här mot den rätta vinkeln och den precis nuddar hypotenusan. Det är nog den största kvadraten man kan skriva in i den här triangeln faktiskt. Hur stor blir kvadratens sidlängd, x? Ja, ska vi se om vi inte kan lösa det. Vi kommer att använda likformighet för det här kan jag avslöja. Det här är uppgift 2b. 2b. Tar och ritar upp den här triangeln. Det är alltid trevligt att ha en bild på det man räknar på. Och det är också trevligt att ha lite beteckningar. Så vi ser här A, B, C. Och sen vad då? D, E, F. Så tar vi dem. Yes. Och vi vet att sträckan AB är lika med 3. Sträckan BC är lika med 4. Sträckan CA är lika med 5. Så det är 3, 4, 5. Men jag skriver inte in det här för då blir det så plottigt. All right. Och vart kommer vi med det här då? Här har vi X, X, X och X. Jo, här bildas det två stycken trianglar som är likformiga med den stora triangeln. Varför det? Jo, för att de delar samma vinklar. Eller för att de har samma vinklar. Vi kan ju skriva upp det. Triangel, vilken ska vi ta? Vi tar den här. Den lilla och kolla på. Triangel AED är likformig med triangel ABC. Eftersom de har samma vinklar. Hur vet jag det? Jo, de delar en vinkel här. Och sen är det en vinkel som är 90 grader, en vinkel som är 90 grader. Då måste sista vinkeln här också vara samma. Vad vet vi då då? Jo, vi vet det här. Ska vi se. Om vi tar stora delat med lilla eller så här. Vi börjar med det. Stora delat med lilla. Då kan vi kolla på den här långa sträckan. Skalfaktor. Skriv upp den. Skalfaktor. Skalfaktor. Kolon. Stora delat med lilla. Stora delat med lilla. Lika med. Då tar vi här AB. Sträckan AB. Nej, BC. Förlåt, BC. Sträckan BC delat med sträckan, vad är det här då? ED som är X i vårt fall. Och det här är alltså, vad har vi? BC, det var 4. 4 delat med X. Vi kan också ta och kolla in skalfaktor var då? Här kanske. Det är nog en bra idé, för här har vi X med. Här skulle vi kunna kolla också, men det här har vi inget X med riktigt, så att det blir inte lika bra. Vi har även då att sträckan här, AB, sträckan AB, den stora, delat med den lilla här. Den vet vi inte hur lång den är. Men AB minus X, om vi tar hela den här sträckan minus X så kommer vi fram. Ska vi se. AB minus X. Och det här är samma sak som vad då? AB är 3, 3. Och så har vi 3 minus x i nämnaren. Så. 4 delat med x ska vara samma sak som 3 delat med 3 minus x. Det är vår skalfaktor. Vi skriver på två olika sätt. Vad betyder det? Ja, men det här är en ekvation vi kan lösa. Vi tar och multiplicerar med x på båda sidor. Stämmer bra. Det här blir lättare om vi tog lilla delen med stora, men det gjorde inte jag nu. Multiplicera med x på båda sidor, då får vi 4 är lika med 3x delat med 3 minus x. Multiplicera med 3 minus x på båda sidor, då får vi 4 gånger 3 minus x lika med 3x.
ta och förenkla det här. Då får vi 12 minus 4x är lika med 3x. Och det här ger oss att 12 är lika med 7x. Vi flyttar över den här 4, minus 4 på andra sidan. Vilket i sin tur ger oss att x är lika med 12 sjundedelar. Jag håller på att göra fel i sista steget. Så då måste x här vara 12 sjundedelar om det här ska stämma. Coolt. Kan vi skriva det? Svar. X lika med 12 sjundedelar. That's it. Då så. Hoppas att det här var någorlunda tydligt. Det som var lurigt i den här är att vi liksom inte har sträckan för den här lilla triangeln här. Utom vi får uttrycka den som 3 minus x, den här lilla. 3 hela, 3 minus x är den lilla. Och sen kan vi köra vidare från det. Ja, så. Vi ses i en annan video någon gång. Ha det bra, hej då!